allihopa och välkomna till en ny video. Idag så är vi på Gekås och mormor och mamma är med. Men jag vet inte hur mycket det blir filmning här inne. Det kommer ju bli lite, men jag får se, men jag kanske springer lite själv också. Men jag tänkte att ni får hänga med. Här har jag hittat en grej nu. För jag fick en foundation av en kompis i julklapp. Så jag behöver liksom så jag kan typ smörja ut. Eller vad man ska säga. Men jag tror jag tar den här färgen. För då syns det inte lika mycket. Vad syns inte lika mycket? Alltså foundation. Yes. Ja. Okej, okay. Så den inte ser så smutsig ut hela tiden? Ja. Okej. Okay. Och den kostar då? 20 spänn. Ja. Nu så har jag hittat lite mer saker. Och jag kommer visa upp allt när jag kommit hem. Men där vi bor kostar de 30 kronor för små. Här kostar de 35 för en stor. Så jag tänker att jag tänker ta en. Och det är sminkborttagning eller? Det är faktiskt inte så mycket folk här då. Nej, faktiskt inte. Alla har bränt sina pengar på julklapparna. Ja, men nu tänkte jag i alla fall gå lite ensam. Och mamma har ju en bättre mobil för vi filmar ju med mobil. Mm. Så att nu kommer jag filma, vi får se om jag tar med det. Men jag ska filma så blir det inte jättebra kvalitet. Eller det blir ju bra, men det blir inte lika bra. Men vi får se nu, för nu fick du en iPhone i julklapp. Ja. Så att kanske blir ganska bra ändå. Ja. Men nu får vi se vart mormor har tagit vägen. Ja. Nu så har jag varit på leksaksavdelningen. Och jag har hittat en sak. Och det är tavlor. Jag har hittat två olika tavlor. Fast det är samma form. Det är det jag har hittat. Nu kommer vi springa fram och tillbaka minst typ 3 gånger till leksaksavdelningen igen. Men ja. Så, nu sprang jag på Mira som har gått själv. Ja. Har du fått något mer i korgen? Ja. Ja, lite grann. Men du behöver inte visa allt nu, för vi kommer ju visa ja, hemma. Eller vill du visa något? Nej, men det är mer samma. Yes. Har du hittat mycket eller? Typ 3-4 saker. Ja. Men det var ju jul för några dagar sedan. Ja. Och så det var väl inte supermycket på din lista heller, eller? Alltså, nej. Det tror jag inte. Nej. Men du har hittat i stort sett det du ville ha, eller? Ja. Ja. Och vad gör vi nu? Vi ska gå och äta. Vi tar lite matpaus nu. Ja. Nu har vi satt oss. Ja. Käka lite. Mormor är här med. Det är mormor. Matpaus. Och vad tog du för någonting då? Det heter spätta. Ja, spätta. Ja, med pommes frites och utan grönsaker. Precis, och utan sås och allting. Ja. Så, ja, matpaus helt enkelt innan vi fortsätter shoppandet. Ja, men fast jag inte använder Fidget Toys längre så kommer jag ändå på det väldigt mycket. Det var inte ganska mycket här nu. Det har gått lite i perioder. Ska vi se. Är det typ en squishy? Stressboll. Ja. Jordgubb. Och sen hade de något sånt här. Det var liksom, vem ser mera? Den du hade det alltså. Det är en fidget spinner. Och hoppigt i ett typ. Men vänta, kan man ens snurra? Ja, fast jag tror det var svårt när lappen satt där. Eller? Jag har haft liten hand. Så det här hade ju du innan med också. När vi använde. Hörru. Eller hur? Det här är min kompis. Få se. Är en sån stor. Ja, det finns väldigt mycket fidget toys för dem som vill åka hit och fortfarande leker med det i alla fall. Men du, vi skulle gå och köpa någon, vad var det du skulle köpa? Jag vet inte. Jo, sån här mapp. Jo, just det. Som man har papper i. Ja. Vi går och letar efter det. Hittar du någon mapp? Ja, det här är en mapp. För hemma så vill jag ha en mapp och sen i skolan om man ska ta med hem. Ja, för skolan har du en va? Ha? Du har den i skolan eller? Nej. Nej, det är hemma. Nej, du har den. Ah, ja, så du vill ha en du kan ta. Men den där bara låg här, ensam. Ja, men det låg bara så här. Ja, ah, men den var väl snyggast. Ja. Vi tar den eller? Också. Ja, men vi tar den. Vi tar den nu. Var det allt? Ja. Jaha, då får vi betala. Får vi se hur mycket det blir? 177. Då får man fram pröjta. Ja. Så, då är vi färdiga inne på Gekås. Men nu hittar ju Mira, eller där vi har varit där innan, men att det finns Panduro Outlet här också.
Så dit har hon gått i förväg. Det är köphästgrejer som står på distans för henne. Så jag ska gå in och se om jag hittar henne. Och där hittar vi henne, ja. Bland köphästgrejerna. Hej. Hej. Har du hittat det du letar efter? I alla fall. Vad sa du nu? Nu pratar du lite tyst. Käpphästtäcke i alla fall. Käpphästtäcke, ja. Mm-hmm. Jag funderar på vilken färg. Men vit blir smutsigt ganska fort. Och jag har den där hästen hemma. Mm, den färgen, ja. Och rosa passar inte jättebra till den. Och svart blir nog bra. Svart blir nog bra. Jag tror att svart blir snyggast. Och sen fick du ju de här mössan eller öron. Ja, de är också svart. Svarta. Och de ser ut så här. Men det visade du i julklappsvideon, tror jag. Ja, det gjorde jag. Så jag tror att det är snyggast. Kolla, det finns trimma regntäcke. Regntäcke finns det också. Men är det något annat? Eller var det där som du skulle ha nu? Det var det jag skulle ha, men jag kollar fortfarande lite. Ja. Vad finns det då? Det finns ju hur mycket som helst, fast det är käpphästar liksom. Ja. Det finns liksom höpåse. Det känns väldigt nödvändigt, måste jag säga. Eller vad tycker du? Jag var ironisk, eller hur? Ja, jag var ironisk. Vad är det här då? Snoddar till manen. Men du skulle ju inte ha någon man, inte just på den här. Den här vill jag ha. För jag har ju ett sånt här. Och när man leder hästen, då måste man ju ha en, vad heter det? Grimma eller någonting. Ja, grimskaft. Ja, det är ju grimman. Det här är grimma. Och då behöver man ett grimskaft. Men har du inte det hemma? Det är ju till en riktig häst. Det är skitlångt. Ja, och ganska tjockt. Ja. Och det där är ganska tungt och inte jättelångt. Nej. Jag har med ett bett hemma också. Ett guldigt bett. Det här är ett bett. Ja, precis. Det har du hemma, ja. Ja, du får klura färdigt och så får vi se vad det blir. Nu så har vi varit inne på Panduro och vi tänkte åka hem nu. Men jag tänkte visa sakerna när jag kommer hem. Nu har vi kommit hem från Ullared och jag tänkte visa vad jag köpt. Eller det är ju geckos, men ja. Okej, vi börjar med Emma. Den är zebrarandig. Och den kostade? 13 kronor. Yes. Och jag kommer försöka se vad allting kostar och mamma kommer klippa in här vad det kostar. Om det kostar något annat än det du säger. Ja. Klipper jag inte in något, då har du rätt pris. Helt enkelt. Det blir bra, va? Ja. Ja, men ska du ta det på en Panduro sist? Ta allting från GKs först och sen tar du Panduro sen. Jag tror det är lättast så. Okej, då ska jag gräva lite. En bläckfisk. Och den kan man poppa. I mitten även. Jag håller inte på med fidgetoys. Men min lillkusin Otilia, hon är 3 år, va? 3,5 typ. Ja, och hon håller på med sånt. Hon gillar poppets. Och då som mormor att jag fick välja något fidgettoy. För mormor köpte till henne? Ja. Så det där är alltså en bläckfisk poppet. Kan du hålla still den? Som då var turkos på en sida och blandad färg på en sida. Ellie försöker komma in genom dörren. Ja, hon krafsar på dörren och vill gärna vara med. Mm. Och den kostade... Kanske 20. Jag tror den kostar 20. Ja, jag också. Jag lägger min hjärta på Panduro på golvet. Okej. Okay. Jag ska se. Okej. Okay. Superhemlig. Ja. Den här duttern. Alltså jag vet inte om det heter dutter. Nej, men du kallar den för dutter. Det heter inte dutter, men jag kallar den för dutter. Ja, en sån sminkchauffräs. Och den kostade då 14,95, för det filmade vi ju. Ja. 15 spänn alltså. Den här ögonbrynspennan för 9 kronor, tror jag. Ja, jag tror det var 10. 9-10 kronor. Ja, precis. Där. Den här rosen har jag ingen aning om. 30 kanske? Nej, 17. Jag tror det var 16,95. Okej. Okay. En rosh, yes. Mm. En kostade 9, tror jag. Ja, sådana här tavlor som du har köpt, som du målar själv. Jag köpte liksom. 2, så det blev... 18 då. Ja. Men, ja, precis som du målar själv. Detta är en sminkborttagning och den kostar, jag vet faktiskt, ja. 35. 35, ja. Jag tror vi hade ganska full koll faktiskt den här gången på priserna. Helt okej, tror jag.
Nu när mamma ligger och redigerar den här videon så ser hon och jag att vi har inte alls koll på priserna. Nej, vi trodde att vi hade stenkoll, men det hade vi inte. Nej. Men jag klipper ju in det som är rätt helt enkelt. Ja, men det var nog inte så jättemycket rätt. De här under ögonen, 10. Ja, och då är det såna här... Det är sån här ögonmask liksom som man fäster under. Också typ 10 tror jag. Och det är till... Läpparna. Läppmask. Yes. Det var en som det är för min ålder. Det verkar som att man behöver när man är 9 år. Ja, exakt. Väldigt mycket påsar under ögonen. Ja, exakt. Men du vill ha, och så är det så billigt där som man bara säger 10 spänn, okej, du kan testa. Ja, men i alla fall, detta är ett genomskinligt nagellack. Nej, ett överlack. Ja. Ja, ett överlack. Och jag skulle måla min stora systers naglar, och, alltså inte med detta lacket då. Och sen skulle jag ta över ett sånt här lack. Blåsa den fast. Vi försökte med en tång och allt möjligt. Men vi fick verkligen inte upp den. Nej, det hade nog torkat. Så nu köpte du en ny. Vet du vad den kostar? 15. 16. 17 tror jag. Jag tror det var 16,95. Okay. Och när vi stod i kassan, då sa ju jag faktiskt där, det är bara för morsan att pröjsa. Det var ju faktiskt du som pröjsa. Yeah. Men du hade presentkort. Och jag hade presentkortet. Så att du har ju faktiskt betalat allting själv. Ska du ta upp det du köpte på Panduro också nu då? Tre saker, varva? Detta köpte jag på Panduro och det är en grimma. Till käpphästen då? Jag har en rosa, men jag har ju fått en ny käpphäst. Och den matchar verkligen inte en rosa till en ljusbrun häst. Nej, så den rosa grimman får du ta till någon av dina andra käpphästar helt enkelt. Ja, den kan vi också använda. Jag tror att Ellie vill komma in. Vänta, ska vi se här om hon ska komma in. Ska du vara med, Tande? Jättenöjd. Jättenöjd om du kommer in. Ska du upp i sängen? Oj, jag har väl köpt massa nya roliga saker. Kom, ska jag hjälpa dig då? Ska du komma? Nej, hon får vara där. Ja, du köpte grimman. Och vet du vad den kostade? Det kostade 78, tror jag. Nej. 70, tror jag. Ja, exakt. 70. Mm. Så det är ju inte lika billigt som inne på Gekos, men... Nej, men vad säger du, hjärtat? Vad är det? Vad är det? Ja, vill du komma? Ja, men kom då. Eller så vill hon gå ut igen, kanske. Vill du gå ut? Ja, är det det du vill? Ja, det var inte så kul att vara här inne. Nej. Ah, ja, vi kör in färdigt nu då. Hon kom. Vill du leka? Men du får leka med pappa just. Ett grimskaft. Denna tror jag kostade 65. Ja, något sånt. Jag har inte koll på priserna på Panduro. Men jag tycker ju att det är ganska dyrt. Men det var nog så här. 60, mellan 60 och 70 kronor men styck. Men mamma var typ skitsamma. Så nästa gång vi är stan typ så kommer jag ändå köpa det. Så jag tänkte om låt hon bara köpa det nu. Liksom. Ja, nu står hon utanför och skäller här för att hon vill ju komma in igen. Ja. Och det sista på Panduro. Ett kan du hålla upp så att vi ser hur det ser ut? Så. Ett käpphästetäcke. Och det kostade ju... Det prislappen är kvar på framsidan, ser jag. Och den kostade 140. 140 spänn! Som hittat! Ja, oh, exakt! Nej, men jag tror att allting inne på Panduro... Gick inte det på typ så här 290 spänn? Jo. Ja. Så jag tror att allting inne på Gekos gick på 180. Och allting på Panduro gick på 290. Ja. Precis. Men du är nöjd och glad? Ja. Ja. Så det var allt för den här videon, va? Ja. Glöm inte att trycka tumme upp om du gillar den, kommentera och prenumerera. Och på Instagram heter du? Ja, vi vill. Ha det så bra, ses vi snart igen. Ja. Hej då. Hej då.